Ja, hallå alla expertvänner. Wikegård här. Sitter här mitt på dagen, käkat min köttfärssås. Ska ta en kaffe här nu. Sitter och tittar lite grann på oddsen inför kvällens matcher. Jag får väl säga ändå, jag tycker Färjestad-Timrå, där Timrå för en bortaseger står det 3,30. Det tycker jag faktiskt är ett bra odds. Timrå är ett starkt lag och borde faktiskt kunna ge Färjestad en bra match. Nu fick Färjestad stryk senaste hemmamatchen och vill oerhört revanschsugna för det. Men jag känner mig ganska otrygg faktiskt med en hemmaetta där. Jag kan mycket väl bli ett kryss eller en tvåa. Linköping likaså. Skellefteå är ju, jag vet inte riktigt hur stor skillnad på borta och hemmaplan där över tid. Det är klart att Skellefteå är mer hemmastarkt lag, men med det material de har, målvakt, back och forwardsida, så ska de definitivt kunna ta ett Linköping som är i en rollsökningsfas där Lavards, Linka, Melichar ställer till det mer än man gör nytta nu i början, och sen kommer Linköping att få nytta av de här killarna. Och sen är det då jämna odds på Södertälje, Luleå, AIK, Luleå. AIK, Luleå. Vi får se om Luleå orkar hålla fokus när man möter ett lag av AIKs dignitet. Kan vara lätt att släppa några procent på arbetsinsatsen också där. Alltså. Frölunda, Djurgården, snor tight. Djurgården borde vara lite favoriter tycker jag där borta. Och sen då HV71. Modo, 1,68 mot 3,85. Oj, oj, oj. Modo gjorde faktiskt en bra match senast man mötte Frölunda tycker jag. Har marginalerna mot sig. Då har man väl 6 perioder utan att ha gjort mål. Men Modo kommer göra en bra match borta mot HV71 idag. De kommer sträta mot. Jag har svårt att säga, men jag tycker att borta segrar Timrå, Skellefteå, Modo. Någon chansning där skulle i alla fall jag göra om jag spelade på det hela. Övrigt så tycker jag att Erik Granqvist säger bra saker i Aftonbladet idag. Mindre för att få mera tryck mot mål, skapa mera målchanser och därefter skapa eller göra mera mål, så måste du ha mindre rinkande när närmare in på mål med pucken. Och sen tycker han också att man kan bredda målburna. Det har inte jag tänkt, men det kanske är en väldigt bra idé. Målvakterna blir bara större och större. Det är väldigt ovanligt med målvakter under 1,84-1,85. Utan det är stora målvakter, åtminstone de som kommer upp och blir riktigt bra och exporteras. Titta på Henke Karlsson, Markström, Lindbäck, Läck med flera. De kommer upp och är väldigt, väldigt stora. Jag skulle vara kul om man kunde genomföra det. Jag såg också omröstningen. 70% ungefär vill ha mindre rinkar. Och jag tycker man ska lyssna på konsumenten. Det är ändå konsumenten som går och sätter sig hela tiden och tittar på våra matcher. Så är det. Vad roligt att Columbus vann och de var tydligen överlägset också. Jag lyssnade på en intervju med Peter Laviolette, coachen där i Philadelphia. Han var inte glad på inställningen i sitt lag. Columbus har nu slagit både Chicago och Philadelphia de två sista matcherna, alltså finalparet i fjol. Montreal däremot gick jag boom, det blev det kryss. Phoenix gör ju en bra match att plocka ett kryss borta och sen förlora på övertid. De plockar en poäng borta i Bell Center. Så att... Ja, var nära en dubbel. Lite otur. Men lycka till med mina spel. Jag ska fortsätta jobba så att gå ut i fantastiskt fina vädret här i Sigtuna. Det är kallt, men det är klart. Ha det bra. Hej då!